Och pip. Är godiset borta? Vart är det någonstans då? Borta! Borta! Är du säker på det? Ligger inte det inne i däcket då? Ja. Där var det! Bra! Då var det inte alls borta ju. Nej. Du trollar mig, Mickis. Ja. Ah, knasboll. Det är en liten knasboll. Trasboll. Ja. Det är inte trasboll. Det är jag säker. Ja, kaos.